Ja. Sieh doch, Bruder. Ja. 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 Hoppe, ich schreibe mir wieder von der Stadt vorbei. Jag ska Fabian nu då. Kör om dig. Rulla nu och det är inte på fart. Aj, shit. Jag fick jubla i arslet. Det gick bra. Inte bra. Ja, men kan du inte få titta? Du måste lära dig bromsa ordentligt, Fabian. Söt dig, gubben. Ja. Kolla, se någonting i kameran. Ja, vi har så där. Ja, det är downhill fahren. Schön. Ja, sehr schön. Ja, sehr schön. Du kan ta handen. Vad sa du? Den här är tuff den här. Den är tuff den här? Den här är tuff. Ja. Tuff den. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jehehehej. Jag är en gymmiboll och du bollar med mig som du vill. Låt en gymmiboll raring, det är vad du gjort mig till. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig. Som en gymmiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag har bytt från dig. Jag har till och med gjort slut. Men så ber du mig. Och så är det som förut. Att som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig. Som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Bingo! Ja, det var ingen farlig. Nej, dig med. Så jag tar mellan hög också. Vänta då. Oh!
Kolla märket, det blev vi nedförsbart. Vad gjorde jag, för långt eller? Nej, min tumme också. Det ser rätt roligt ut på film när jag är på väg in i tallen. Mina ben, alltså, jag bara dör, jag kan inte stå kvar alltså. Stanna vid bron då! Try, but they'll never get